Jo, det har han. Jag kan inte prata just nu. Tack. Hej. Tjena, det är Lisa. Jag kan tyvärr inte prata just nu. Lämna ett meddelande efter pipet. Nej, flytta den. Den hänger för långt ner. Och den måste längre ditåt. Skärp dig. Tja, det är William. Jag kan inte prata just nu. Lämna ett meddelande efter pipet. Pip! Chop chop, snabba ryck. Sätt igång. Rebecka, var är ni? Vi fuckade upp. Vad menar du? Alltså jag klarar inte det här. Allt bara spårade ut och vi tappade bort 03:orna. Men spexet är om 5 timmar. Nej. Det kommer inte hända. Åh, gud vad skönt att vi äntligen är klara med spexfilmen. Alltså vi förtjänar att få fira lite nu. Ja, verkligen. Är allting fixat för ikväll? Ja, nästan. Nils har tagit någon jättebra kontakt i skjutsen ikväll. Nice. Den var ju skitsnygg. Ja. Hej mamma. Skulle du kunna swisha 3 000? Men snälla mamma, alla andra får ju. Yes! Det var ju limon också. Har du beställt den på hotellrummet? Har du bokat det? Ja, precis. Ja, sviten. Ja, men det blir super. Ja, älsklingarna. Mm. Tjena, William. Hej, Lisa. Snygg väska. Tack. Jag låna den av min kompis Mehmet. Okej. Okay. Nice, antar jag. Din väska, då har du kvar pengarna? Ja, fast alltså, jag var hos Mona precis. Men säg inget till Rebecka. Tjena! Läget? Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Tjena, läget? Det är bra. Det är bra. Det är bra. Ja, det är bra. Vad fan är Harald? Glöm inte att snappa mig var 10:e minut. Oavsett om det bara är på mitt ansikte, jag skiter i. Dessutom har snapkartan på. Sist, du tog en timme för dig att svara. Ja, förlåt för det, men min mamma är i en trafikolycka då, Natasha. Ja, och du, jag skiter i det. Dessutom, jag vill inte att du går runt och strular med andra brudar eller något sånt heller. Vad ska du göra på någon annan? Det är ingenting sånt ikväll. Jag ska inte ens dricka för din skull, okej? Okay? Nej, nej. Nej, förlåt, jag måste gå nu. Puss, jag älskar dig. Sorry, jag ser sen. Ja, där är du ju. Simp. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck cause that's your birthday. You'll find me in the club. Just shit, alla boys. Just det, Sankt Petrioten finns ju faktiskt. Tja, tju. Alltså spexet är så jävla fett alltså. Ja, det är ju det, men alltså vi måste ju snacka skit om det i Patrioten-tidningen, annars kommer vi inte få betalt av koden. Ja, just det, jag hade glömt att vi hade en lekkod. Ja, jag har glömt det. De är såna retards. Vill jag lite retards. Alltså hur fan kan det vara så mycket luft? Jag vet, jag skulle egentligen inte bygga, jag vet fast. Alltså.
into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. My flow, my show brought me to go. That brought me all my fancy things. My crib, my cars, my clothes, my shoes. Look, nigga, I done came up and I ain't changed. And you should love it way more than you hate it. Nigga, you mad? I thought that you'd be happy I made it. I'm not cat by the ball. Fan, vad chillst du? Perfekt för en lugn kväll. Men har ni kollat utsikten eller? Jävlar vad nice! Alltså jag håller med, utsikten är magnifik alltså. Alltså Nils, tack så jättemycket, du har fixat så bra. Benny fixar allt. Ja, på tal om det. Sushin är på väg. Jag köpte den på Lens, men det var någon weird dude som bara följde efter mig. Jag har riktigt fula kläder. Alltså, så skum. Alltså, så skum. Ja, han är brun. Ja, precis. Så fucking konstig. Jag såg inte riktigt hans ansikte då. Nej, jag har också sett honom. Jag vill följa efter dig typ. Ja. Jag måste faktiskt säga någonting. Ni vet Natasha? Ja, jo. Jag vet att ni inte tycker om henne. Kan ni bara snälla vara glada för min skull en gång eller? På Spexfesten så hade jag typ tänkt göra det official med henne. Snälla Mons. Tack killen. Och ja, ni känner ju henne. Hon är ganska kontrollerande och så. Så jag måste nog tyvärr sluta vara kompis med alla mina tjejkompisar. Va? Harald? Är du dum i huvudet? Ja men det var det här jag menar. Jag vet att ni inte gillar henne, men vi har ju alltså, vi har varit bästa vänner på Snap i 2 veckor. Är det inte dags då eller? Bra Harald. Ja, tack killen. Ja, nej okej, men skitsamma då. Ja, i alla fall ska vi... Det är jag. Nej, jag vill ha mina egna. För en kväll vi aldrig kommer glömma. Ska vara så. Vad i helvete? Hur fan ser det ut här? Hur fan ser jag ut? Ah! Vad fan händer? Nej. Nej men du skämtar. Nej. Nej men vad fan har du gjort? Åh oh, shit, gör det ont? Ja som fan. Nej alltså ni får lösa det, jag måste gå och kissa. Vi tvättar bort det, eller... Du bara tvättar bort det, det är en tatuering, du går inte att tvätta bort en tatuering. Ja.
Alltså hallå, det är en höna i badrummet. Nej men, en riktig höna. Ja. En riktig höna. Frukost, någon? Vad har hänt med er? Alltså... Vi vet inte. Ja, Lisa, vad skulle du ha? Vänta, vad fan är 0-3-orna? Nej, alltså spexbeställningen är förstörd! Vill du ha pommes frites? Ja, och lite milksås också. Nej, jag kommer bli helt förstörd! Varför har de inte hört av sig? Ja, det löser sig. Alltså, de kommer att höra av sig. Du bara stressar och stressar. Kan du lugna ner dig lite för en gångs skull? Snälla. Fan. Det är Eva. Ja. Hej du! Hur är det? Rebecca, vad är ni? Jag har ringt typ 100 gånger. Ja, men förlåt. Alltså, vi hade det bara så mysigt på hotellet. Alltså det spelar ingen roll, vi ska repa om 20 minuter, kom nu! Men det är lugnt, alltså vi repade med spexet innan och det gick jättebra. Så ta du alla andra spexarna och så kan ni repa tillsammans så, alltså vi kommer ju sen till premiären. Förstör nu inte det bästa på P3. Allt hänger på er. Fan, alltså Eva är skitstressad. Vad gör vi nu? Hallå, vi kanske ska kartlägga vad vi var igår. Vad är det sista ni kommer ihåg? Vi kom till hotellet 7. Jag beställde sushi. Just det, och sen så satt vi allihopa och hade en mysig middag. Bara vi sex liksom. Alltså, om jag ska vara ärlig, jag kommer inte ihåg middagen. Alltså, jag har aldrig varit så här baks i hela mitt liv. Nej. Men det är ju så 12 timmars lucka där vi kan ha tappat bort dem. Alltså, det är omöjligt. Men hallå, kolla här fickor. Okej, här står att vi var på kärlekshörnan 0036. Men hallå, vill du dit? Välkommen tillbaka, där är ni ju. Hur fan lever ni ens idag? Men what the fuck, det är ju mummet. Men vad menar du? Ni kom in här igår, ni skulle ha 20 chipspåsar. Ni rev och klöste som vilda djur. Va? Vad fan skulle vi med dem till? Alltså... Ni pratade om handfesten, ni skulle dit. Sant? Vet du var någonstans? Ingen aning. Ja. Absolut ingen. Ja, ja okej. Okay. Men välkomna ut om ni inte ska ha något. Ha det bra. Samma. Ja, det där var vi gjort. Det är en ångest. Alltså de har inte svarat än. Och spexföreställningen är om 8 timmar. Vi måste ja, hitta men dem. Det är ju lugnt. Alltså vi löser detta. Hur då? Det är lugnt. Ja, det vet jag inte riktigt. Hallå, jag har fått en snäpp från Jim. Va? Han gör ju lumpen nu. Jag tror det. Får man göra lumpen om man varit med excessivt? Ja. Ja, vi kollar på det. Men hallå, vi var hos Edith igår. Jordaser! Vad händer? What the fuck? Ja! Tjena! Läget? Bra. Fucking gärd alltså. Nej, fan. Tjena! Läget? Gött, fucking gärd. Kom igen! Aha, vi kör! Hela natten lång tills någon dör. Vi poddar! Kom igen! Aha, vi kör! Tack för att du kom idag. Alltså, fan vad bra det är att du är. Du är den enda som förstår mig. Jag har aldrig sagt det här till någon, men du är den enda som förstår mig. Ska du ha lite? Någon dör, vi bara kom igen, aha, vi kör. Alltså, det var helt sjukt, det var helt skadat. Men alltså, vi måste ju dit, de kanske ja, finns kvar där. Tack, hur går
Har du sett Harald och Lisa? Ja. Åh, okej. Kan vi komma in? Tack. Fan vad fattigt. Varför ligger alla däckar? Vi har ju precis kommit igång, grabbar. Ja, jag vet mannen, det är så fattigt. Ja. Vet ni vad det betyder? Vadå? Vi kan röka inomhus. Yeah! Vi kan röka. Skit i det. Vi rullar på. Natasha, förlåt, jag snäpplade. Vad fan snackar du Nils? Vad hände med dig igår? Vi var ju här som däckare. Alltså, jag och Disa är slaggen med några latinare. Fan, det är kul att se det i alla fall. Men vet du vad William och Disa är? Weekday-påsen. Vilken menar du? Påsen med alla pengarna till lokalen ikväll. Disa, har du tappat bort weekday-påsen? Där finns alla pengar till lokalen. Men är inte det den där? Åh. Oh. Hora också, detta är inte min påse. Varför ska varenda tjej i Malmö ha den där fucking weekday-påsen? Fan, alltså nu är alla pengar borta, William också, och spexföreställningen är om 5 timmar. Alltså jag orkar inte, vi pallar, alltså... Kom, vi tar nu. Nej, alltså, vi måste ställa in spexföreställningen. Nej, vi kan inte, alltså, men Becca, vi kan inte ställa in spexet. Jo, Nils, jag går och ringer Eva. Men... Nej, men vi måste, för... men vi måste. Men Becca, skojar du? Ska vi annars köra? Men Rebecca, var är ni? Vi fuckade upp. Vad menar du? Alltså, jag klarar inte det här. Men alltså, middagen, hela kvällen, allt bara spårade ut och... Vi tappade bort 03-arna. Men hallå, vem fan är det? Hallå, vad fan gör du i vårt rum i morse? Hallå, vad fan gör du i vårt rum i morse? Jag vet inte vad du snackar om. Berätta! Ja okej, okay, fine, chill då. Det var du som fuckade upp allting. Ja, det var jag. Och tog pengarna. Hit med dem för fan. Men jag har dem inte längre. En konstig kille med läderväska tog dem. Snacka inte skit nu. Nej, jag lovar. Stanna! Åh, fitta. Jag skulle inte dukt den där Rashman. Men, vad säger du? Men jag vet inte vad det heter. Rash. Sa du Raiko, eller? Raiko. Nej, Eva, allt är lugnt. Jag vet inte vad alltså Becka har fått i sig. Alltså, ja, vi kommer i tid. Ja, hej då. Jag vet vad William är. Det är rätt. Vad gör du här? Jag är SMO-BK. Fan vad chill. Nils. Borde inte du skaffa en tatuering? Ja. Nu. Seriöst? Tatuering nu. Ja. Yasam Zato. Ja, han löser det. Aito så? Ja, Uraito. Ja, men jag har en tatueringsmaskin. Den är, nålen borde vara ganska fräsch. Jag har bara tatuerat ett dussintal jonkar utanför spruteputen i Köpenhamn. Men det borde inte vara något större problem. Vänta, så du lämnade William själv med Raiko? Men skitsamma, vi drar! Nej,
Är inte det Natasha? Ja, fuck off, man inte ser mig så här. Hallå, vad fuck har du varit, Harald? Min mobil hade ur och... Men alltså, vi måste verkligen... Nej. Du stannar här. Alltså, vi måste dra. Nej, vi måste dra. Håll käften! Du och dina fucking vänner måste ingenting. Jag heter Natasha. Du och dina vänner måste ingenting. Håll käften. Ta din äckla jävla pek och dra åt helvete. If you haven't got problems, I feel bad for your son. I got 99 problems and a bitch ain't one. William! Det är Bennings bitch. Word. Ja, gud vad bra att vi äntligen hittat dig. Men... Vad fan gör du här? Du skulle inte förstå. Men William, snälla säg att du har viktig i påsen. Jag har förlorat den i påken mot Ludvig Torell. Är du helt fuck? Är du retarded? Hur ska vi nu kunna betala lokalen ikväll? Men, sa du poker med Ludvig Torell? Ja, alltså grejen är, de har pokerkväll varje kväll i lärarrummet 18.30. Och Rebecca, snälla, ge mig en chans så kan jag vinna tillbaka pengarna. Alltså William, klockan är 18.20, vi har 40 minuter på oss, vi hinner inte. Vi hinner. Men var är de? Står ni på valen? Jag har för lite ouppklarade affärer. De då? Skubbe plus 5. Woof woof. Tillbaka för mig stryk, Billy Boy. Ut med packet! You win some, you lose some, Billy Boy. You win some, you lose some. She blew the loud. A bow.
William, hur fan gjorde du det här? Det var det sjukaste jag sett. Ni skulle inte förstå. Men hörni, spexföreställningen har börjat. Nu går vi in. That's why they call me Pitbull. 'Cause I'm the man of the land, but it's me that's a